Varmt välkommen till Riket på YouTube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och sparande. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi i ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Caroline. Hej! Idag är det dags för avsnitt 139. Mm. Och idag är det ett lite speciellt avsnitt för att vi har med oss en gäst, eh, Moa Dieseborn, som jag har haft som coach sen jag tror 2010. Och sen har hon ju jobbat med både dig och mig eh, mm. tillsammans också. Jag brukar ju säga så att jag hade inte varit här där jag är idag utan hennes hjälp. Men nu spelar vi in lite detta introt efter att vi har gjort det här avsnittet med Moa, ja. så vi har ju fuskat lite. Så vad tog du med så dig? Så alla gör, jag. Ja, precis. Så vad tog du med dig? Jo, jag tog med mig en jättefin grej som, som Moa pratade om att man kan gå på skattjakt i livet. Ja. Och Det låter ju himla barnsligt kanske, men jag tror att vi vill det egentligen. Att vi vill gå efter det som vi tycker är spännande, och kul och intressant ja. och så har vi inte tid till det. Ja, precis. Mm. Men vad som händer när man gör det är jättespännande. Mm, mm. Precis. Nej, men det, det jag tog med mig det var ju mycket det här när vi pratade om mål. Mm. och Det där tyckte jag var roligt, för att vi, jag pratar ju alltid om att ett sparande ska vara väldigt fokuserat. Att, liksom så här att, att ha ett mål som är att jag ska ha så mycket pengar som möjligt är oftast inte ett så bra mål, utan man ska ju ha de pengarna som behövs för att ha den livsstilen som man vill ha. Men då tycker jag alltid att den här första fasen är ganska klurig med, liksom, okej, okay, men vad är det för drömmar eller mål jag har? Och då sa hon en grej som bara så här, träffade mig i magen som var så att de första målen som man sätter upp, det är sådana mål som en person som är som jag borde gilla det här. Ja, det här. Som, och så är det lite fejk då. Och så är det mycket fejk, inte lite fejk. Ja. Att, att, det, där, det där träffade mig och sen älskar jag ju detta att Moa liksom har ju jobbat med väldigt, väldigt rika klienter, så hon kan liksom, som hon, när hon börjar prata om indexfonder så är det alltid så här lite, man blir så här lite, Hö? va? Men vänta, du ska inte kunna sådana grejer. Men jag tror att det är också det som är egentligen det stora värdet. Och faktiskt något som till dig som lyssnar eller tittar, att vi har faktiskt en fråga till dig. För att vi har funderat på så att det vore väldigt häftigt att ha en träff, liksom att ha typ en weekend där man träffas, där man tar med sig sin partner, eller en kompis eller en kollega. Och så har man liksom en dag där man liksom jobbar just med de här mjuka värdena. Liksom målen, visionen. Målen som inte är fejk då. Ja, men precis. Hur är... ja, still... man kommer åt de riktiga. Ja, men till exempel. Vad, är, vad, är, vad, är, vad har jag för mål på riktigt? Men även sådana här med sån värderingar och drivkrafter, och intentioner. Och det är sånt som är så svårt att, att se själv när ja. man sitter på sin egen ja, kammare. Jag kommer ihåg när vi själva gjorde den här övningen. Det tog en hel eftermiddag. Vi satt med mm. kort och sorterade och vi fick verkligen ett fantastiskt samtal. Mm. Där vi konstaterade att för dig var det väldigt viktigt med harmoni eh, medan för mig var det viktigt att göra saker tillsammans. Mm. Och, sådan. och Sen så tänker vi att det dag två, så att första dagen gör Moa och andra dagen gör jag. Så man kopplar verkligen så här, mjuka, mjuka med det hårda, hårda så att man får liksom en sån här balans. Så att Detta är bara en idé som vi pratar om lite i avsnittet, men vi har en sån här länk som man kan göra en intresseanmälan. Eh, om du skulle liksom tycka att det var men som en kickoff med sin, med sin partner eller sin vän eller själv. Ja, eller själv. Tror, själv, ja. själv mm. Funkar ju absolut lika bra också. Men jag tänker att eh, vi ska, jag ska inte avslöja hela avsnittet här Nej. i förväg, utan jag tänker att eh, vi släpper på Moa och eh, så kör vi. Varmt välkommen Moa! Tack! Du är ju en av Sveriges absolut bästa coacher och du har ju dessutom jobbat ganska mycket internationellt, yeah. bland annat i Storbritannien, med klienter som har väldigt, väldigt mycket pengar och även klienter som får så här, väldigt mycket liksom, sudden wealth, att man, liksom, den ekonomiska situationen förändras drastiskt med arv ah, eller lottovinst och sånt. Men sen har du också i Sverige jobbat med väldigt många eh, som, som mig, alltså människor som... Liksom, man som har, inte har sudden wealth. Som inte, <laughs> Ja, tack Caroline! Nej, men människor som jag skulle ändå säga så här, är väldigt framgångsrika i vissa områden, eh, till exempel i sparande, i karriären eller i livet, men att det ändå inte riktigt känns helt rätt. Alltså man, eller jag upplevde ju väldigt länge att det var någonting som saknades. Äh, så, du menar sådana människor som kommer på att det är inte är pengarna som gör dig lycklig? <laughs> ja, nej, men li, lite åt det hållet. Jag kommer ihåg, Det var så roligt för att jag, jag har börjat om i Evernote, som mm. är mitt så här anteckningsverktyg. Och då hittade jag liksom anteckningar från 2013, från okay. våra coachsamtal. Då, och då var det en sån här stor grej som hette så här, njut, att njuta sig till framgång. Mm. Och sen insåg jag att det där är en sån grej som jag associerar dig med. Ja. Kan du, inte, kan du inte säga mer om det där, njuta sig till framgång? För det är lite din, det är lite en din vis, grej. Liksom. Ja, men ja, precis. Nej, men det handlar väl egentligen om att göra mer av det vi gillar för att få ett liksom, göttigare liv. Ja. Jag tänker att vi är många här har lutter på ena axeln och så har vi Jante på den andra och så, så kör vi ner huvudet och så jobbar vi på. Ja. Liksom. Men att just det där, njuta sig till framgång, att göra mer av det som vi faktiskt är bra på och som vi gillar, för ofta hör det ihop. Ja. Och Det gör ofta att vi blir framgångsrika i det vi gör. Ja. Mm. Jag, jag måste flika in där att jag har hört detta nu från två olika källor under de senaste kanske tio åren. Mm. Och den ena var Voltaire, den gamle filosofen, ja. som skrev den här klassikern Candide. Och där fick jag det budskapet så att du bara gör det som du är bra på, mm. som du gillar så blir det bra. Liksom. Mm. Och Sen så en annan gigant som heter Joseph Campbell som är en historiemyt. Ja expert liksom, som inte lever längre. Men han sa ju så, follow your bliss. Mm. Och det var också jättekonstigt då på 70-talet, mm. liksom, när han sa det. Men det är ju en variant av det absolut, du säger. Absolut, mm. precis så. Men, men det är ändå lite roligt, för jag, jag upplever ändå så att det kan ju vara lite så här kontroversiellt. Mm. Alltså, så här, Vad skulle du säga? Så här, men, här, nej, men jag, jag tänker bara så här, nej, men man kan ju inte bara göra sånt, man är, sånt som är roligt. Varför kan man inte det egentligen? Folk säger ju att... Alltså, Moa säger det, jo, nej, men jag bara, jag, jag säger det. Jag håller det. med, jag är den första att hålla med. Och det, Viktiga jag har ju människor försökt, säger detta. Jag, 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 har för, jag har ju försökt designa mitt liv eller vårt liv så, så att vi bara ska kunna göra det vi, ja. vi tycker är kul. Absolut. Men, men jag tycker det är ganska spännande, som på svenska skolan det är ju lite tvärtom. Så här, ja men du är inte så bra på matte, ja, men då får du extra matteundervisning. Mm, mm. Och ibland så tänker jag att det där är ju så himla konstigt. Tänk om man ska inleda så här året på företagen. Liksom chefen kommer och så bara, ja men nu ska vi ha kick-off här och vi ska bestämma rollerna för nästa år. Och så börjar vi så här, vem är sämst på bokföring? Och så är jag så ja men det är du Kalle. Men varsågod Kalle, då är du ansvarig för bokföringen de kommande tolv månaderna. Ja, det är ju skillnad på svenska skolan och på ett jobb liksom. Ja. Samtidigt, du ska ju utvecklas i svenska skolan och på ja. ett jobb så ska du också utvecklas. fast på ett annat sätt. Ja, liksom. men, men, jag tänker, men vad är din poäng där? Liksom, nej, nej, att men min poäng, <tid> men min poäng så är, är det fler som tänker som jag? <går> att, <tid> alltså, man att man måste kan. lida? <går> ja, att man måste lida, eller som, som är också i det här. Att... Ja, men det är väl därför jag har skapat den där devisen, tänker jag, att njuta sig till framgång. Att också tänka att allting det vi tycker är härligt i livet, det är ju också som en hjälp för att lösa det som är svårt. Mm. Att man kan använda det. Precis som du och jag brukar ju fråga var mm. är det roligaste just nu? Ja. Det gör ju att man sätter sig själv i en sinnesstämning där man har mycket större potential att ta sig an även svåra frågor. Mm. Mm. Så att det gör att man mentalt och emotionellt rör sig någon annanstans mm. i sig själv än att hur man, vilket tillstånd man själv befinner sig i när man tänker på vad det är som är svårt och jobbigt i ens mm. liv. Men hur kan, hur kan det där se ut rent konkret då? Mm. <här> när du till exempel jobbar med, med, med folk. Ja, att, precis. Att njuta sig till framgång. Nej, Jag eh, kan ta mig själv som exempel. Tänker mm. I mitt eget företagande och den, liksom, vad jag gör för någonting, så tänker jag ju på allting som jag tycker är svårt. Det är mm. lätt att hjärnan hamnar där, för det är mm. det som behöver lösas. Mm. Som, eh, min företagsekonomi eller fakturering eller ha koll på de där sakerna. Det är någonting som jag behöver stöd med, helt enkelt mm. för att få bra snurr på det där. Men det är lätt att jag hamnar där, hur ska jag lösa det? Men att så här njuta mig till framgång, det är mer så här, vad tycker jag är roligast med mitt arbete just nu? Mm. Hur kan jag skapa liksom bättre omsättning, så att jag kan ta hjälp med det som är svårt? Mm. Istället för att köra ner huvudet och lägga x antal timmar på det där som jag mm. inte är excellent på. Och jag älskar ju det där. För mm. Det där är ju så här som, som du och jag pratar om här, damkaos. Men om du inte gillar spelet, mm. eller som du har blivit satt i, men byt spel. Ja. Eller ja. ändra spelreglerna. Mm. Eller liksom lösa problemet på ett, på ett annat sätt. Men hur, hur kommer det sig att det, varför blev det såhär coaching? Äh, oj. Jag har ju haft sån här, jag brukar säga att det är avboxkarriär. Jag har gjort väldigt mycket olika saker. Uh -huh. så bara, inte det, inte det, inte det. Tills alltså, du ja. hittade vad du ville. jag måste, förlåta, vi, vi har ändå känt varandra snart, ja men åtta, snart tio år. Uh -huh. Och det är ändå så här roligt, vi, vi har så här Whatsapp-grupp tillsammans med Niklas, en av våra gemensamma vänner. Och, och sen så bara kommer det fram så här, ja men du vet när jag spelade bandy i Elitserien. Och jag var så här, Vänta, jag har känt dig i åtta <laughs> år och det där hade jag ingen aning om. Moa är inte en som, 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 som medvetet skryter, det ja. gör du ju inte nej. Moa. Nej. Sen hade jag svart bälte i den kamspråk. Men, men det så här, detta har aldrig kommit upp. Nej, Det är lite mystiskt. Men, men det är kanske så att det kommer upp när det behöver komma upp? Eller? Ja, exakt, det mm. ja. är Berätta för förlåt jag avbröt Nej men just det med, varför jag liksom jobbar med coaching och varför nej. det blev det som verktyg. Nej men jag har gjort mycket olika saker. Ja. Äh, alltid varit väldigt liksom, fascinerad över människor, varför gör människor som människor gör och hur kan vi leva ett bättre liv. Ja. Jag är liksom fostrad hemifrån också så här, i den andan, ja. hur kan du ta ansvar för ditt eget liv? Um, men när jag bestämde mig för att jag skulle läsa och bli beteendevetare, då ja. satt jag i en fuktig källare i Paris och var designassistent där. Och satt och syddes så mina liksom, fingrar blödde till klockan fyra på morgonen. Uh -huh. uh, och så, så det så kände... hade jag ingen aning om. <laughs> Nej, jag heller. Jag tänkte så, shit, uh, du syr ju också. <laughs> ja. ja, precis. Jag har faktiskt mm. börjat nu igen. Uh -huh. Det är en av mina glädjeämnen också, uh -huh. att ha en provdocka i vardagsrummet. Uh -huh. men, då, men då satt jag där i en fuktig källare klockan fyra på morgonen och då tänkte jag så här, Nej, det här var inte alls så glamoröst och trevligt som jag hade hoppats på. att det skulle vara. Jag hade någon slags vet, utopisk bild ja. av vad det skulle vara. Så då ringde jag hem till min mamma och bara sa, mamma, jag tror inte det här var min grej. Vad ska jag göra nu? Och då så var hennes tips att söka beteendevetare. Så då läste jag i Uppsala efter det och kom ja. hem till Sverige. Jag har ju haft dig som coach i många år. Och Ja, jag hade inte varit här jag är utan dig. Mm. Eh, så att jag har ju dig supermycket att och tacka för, verkligen. Jag själv. Eh, men, men jag tänker ju så att mycket det som jag tycker är så både fantastiskt och jävligt jobbigt med dig. Det är ju så här att man pratar med dig och sen så okej, okay, så vad egentligen vad du säger är det här? Och jag är så här, det var inte det jag sa, men precis så känns det. Eller ja, li, liksom, att, att det kanske handlar väldigt mycket om, uppleva att du har ju en liten talang för att höra det som inte sägs. Ja, precis. Och Det där är ju många års träning. Det där har blivit en omedveten kompetens ja. för mig. Men att, dels att jag har med mig mycket av det tankesättet och förhållningssättet hemifrån. Jag kommer mm. från en liksom familj och en lång linje av pedagoger, coacher, psykologer, ja. beteendevetare. Så jag har med mig mycket gratis därifrån. Men ja. sen också alla de utbildningar jag har gått. Och jag har ja. jobbat med det här i tio år nu. Ja. Så jag tror att just det där som du säger, att kunna sätta fingret på någonting som ja. man inte säger eller vad man egentligen menar det, har nog kommit, eh, ja. det är någonting som jag har förvärvat över tid. Ja. Nej, för, jag vet ju, för Det var ju du och jag som började den här konversationen, pengar så ingenting. Mm. Och det var en av de mm. inte jag kom till dig, men fan nu tjänar jag massor av pengar mm. men jag känner mig ändå inte lyckligare mm. och jag känner ändå inte, liksom, blir helt, helt oinspirerad mm. av, av de här målen. Och så var det så här, det är ju bara för att du sätter målen helt fel. Och jag var bara såhär, men du jag har läst alla de här målmodellerna och jag vet hur man sätter smarta mål och hela paketet. Men det är ju den logiska biten. Ja, men det det den logiska sätter... rationella och rationella. Mm. Och du där, nej men det är ju bara för att du, du sätter ju målen för du ska ju sätta målen efter hur du, hur du vill att det ska kännas. Mm. Och då det det blev var helt och det, för blev för det bara ärror i, i min hjärna. Bara. Va, va, va? Ska jag inte sätta förra årets omsättning plus 10 procent? Eller mm. förra årets mm. avkastning plus 10 procent? Nej men hur vill du att det ska så, jag bara så här, Kan vi inte fortsätta prata om avkastning och internränta? Ja, för där är du bekväm. Ja, men, ja. Så här. men jag tror därför som det är så intressant att vi sitter här idag också. Jag tror att det är liksom våra respektive fält liksom ja. överlappar varandra och kan också så här bli ännu mer tillsammans. Ja. Det är ju viktigt att ta hand om sin ekonomi. Pengar ja. är ju viktigt. Det ska ja. vi inte bortse ifrån. Ja. Pengar är en resurs för att kunna leva det liv som man vill leva. Um, och Jag tänker också, det som du har jobbat på, det ja. är ju också det där att, eh, att skapa ett liv som känns lika bra som mm. det ser ut. Mm. Men sen, mm. säg någonting om det där, för det där, mm. jag, jag, ibland så har jag så här glimt att jag tycker att jag fattar det där. Ja. Och ibland så tycker jag så här, ja, ja, nej nu ligger jag i diket igen. Wow. Ja, nej men jag tänker att du och många andra som jag träffar mm. i mitt yrke är just det här att man har ett liv som ser väldigt bra ut för att man har en fin bil på uppfarten, man har en fantastisk fru, en härlig man, bra familj, mm. ett bra jobb. Man har egentligen ett liv som är väldigt privilegierat eh, och där man känner att man eh, inte borde klaga. Mm. Mm. Eh, men ändå... det här, jag brukar kalla det för lyxproblem. Ja, precis. precis. Mm. Alltså, problem, i lyxproblem. Ja, ja, ja. Men det känns ändå lite skavigt, eller som du brukar säga, lite knökigt. Ja. Det är det här som knökar just nu, ja. det här som känns lite skavigt. Ja. Och Det har vi ju alla, mm. men att ofta så är det att vi letar efter en annan... Att vi ska få en annan känsla, en annan sinnesstämning. Och Vi är också i liksom det här kommersiella, vad heter det? när vi ska köpa saker hela tiden. Konsumtionssamhället. Tack, konsumtionssamhället. Det är också byggt för att vi ska sakna någonting hela tiden. Mm. Och Vi ska göra någonting eller köpa <hör> någonting för att ändra vår egen sinnesstämning. Ja, så man är aldrig riktigt nöjd heller? Nej, och Nej. Det, är ju, det är så vårt samhälle är uppbyggt. Mm. Att vi inte riktigt mm. ska vara nöjda. Mm. Men att börja titta på vad jag vill ha egentligen? Ja, vad tänker du då, att det inte är prylar? Jag, jag brukar tänka så här, om man skriver en bucket list och mm. vad man vill göra i sitt liv och vad man vill uppleva. Vad man... Då blir det intressant ungefär efter punkt 50. Berätta, <laughs> <Ja>, <laughs> <laughs> vad <skratt> detta tänker är du då? Att men Då ofta... har man avhandlat alla de självklara grejerna. Ja, och och, och de kanske... samhällsgrejerna, flyga helikopter ja. över Manhattan. Då ja, är precis. Liksom. Ja, Bestiga Machu Picchu. Eh, de här sakerna som man ser sig själv, om jag får drömma mitt bästa liv, då skulle jag vilja göra de här sakerna. Och då, nu, Efter 50 så brukar de allra flesta få lite svårare mm. så att skriva ner saker. Och då brukar det vara så här, Se soluppgången tillsammans med min partner. Eh, säga tack till min mormor. Då brukar det komma de där sakerna mm. på, på listan som verkligen betyder någonting. Och Det är saker som vi ofta kan göra nu, oavsett vad vi har för pengar eller inte. Men varför kommer de där efter 50, tror du? Varför funkar hjärnan att... så att den liksom, då hittar den det som kanske ändå spelar mm. roll? Liksom? Mm. Är det att vi, att vi måste vi liksom mjuka upp oss. Vi först behöver vi skriva upp det som, som är självklart mm. på något vis. Ja, fast är det inte så att mycket av det är fake? Ja, jag tror, ja precis, alltså, det är fake. Alltså, jag vill bara inte... Ja, men... Jag har inga problem, för att jag bruk, jag har, vi har ju tagit upp den här Teslan. Uh -huh. alltså, jag har ju länge haft det. Mm. Till mig till dig sa jag, och du där, men köp den här jävla Teslan, mm. du har ju råd. Mm. Och sen så varför, och så, jag tror att du så? Här, men varför vill du ha den egentligen? Uh -huh. Och sen kommer det fram, så här, nej, men när vår kompis Carl-Johan hade sin Tesla parkerad, Ja, var det det var och vi hade grillfest. Då var det många som sa vilken snygg bil du ja, hade. Ja. Och jag var så bara, den är inte min. Ja. Men alltså, och hur kändes det då? Första gången sa jag att den är min. Eller alltså jag sa bara tack. Ja. <laughs> <laughs> men hur, om det hade varit din bil som stod ja. här på uppfarten och ja. folk gav dig jo, komplimanger. Men... Hur skulle känslan vara då? Jo, men känslan är väl så att titta, alltså det här beviset, eh, den här otillräckligheten som jag har. Titta, det går ändå bra för mm, mig. Mm. Jag har en en sån dyr bil. Så det du längtar efter är andras yttre bekräftelse på att det faktiskt går bra. Mm, tack, nu känner jag mig super. <laughs> Men detta har vi, vi pratat om. <laughs> yeah, jag skojar. Visst, Det är jobbigt att erkänna <laughs> varje gång det yeah. händer. Men, yeah. det, du är långt ifrån ensam om det. Ja, ja. Eh, det är för att vi, när vi själva liksom vacklar och liksom inte riktigt eh, kan ge oss själv bekräftelse på att ja, jag lever det livet jag vill leva och upplever ja. det jag vill leva, och ta ansvar för det. Då blir det också lättare att vänta på yttre bekräftelse på att det vi vill ha är sant. Ja, och jag tänker också att det är typ inte tillåtet nästan. Mm. Att få se soluppgången med sin familj, för det är ju kostar ju fasen ingenting. <laughs> och hur konstigt är inte det? Liksom? Mm. Mm. Eller? Så, har, så, nej men så har inte jag tänkt, att nej, så kan man inte göra för det inte kostar någonting. Nej, men jag, jag vet inte hur jag ska förklara det. Det är liksom som mitt, mitt huvud fattar jag det, men jag kan inte <laughs> få <laughs> ut <laughs> ja. men det. Förstår ja. äh, De här första punkterna på listan brukar ofta ja. vara så här, Personer som jag borde vilja ha saker som det här. Mm. Personer det. i min ställning eller min ekonomi eller som ja, jag borde, borde vilja jag ha. Jag, bor. mm. jag borde vilja mm. ta min familj till Thailand mm. på en lång resa. Mm. Jag borde vilja ha ett härligt cocktailparty med mina vänner på ett hustak. Mm. Jag borde vilja. Mm. Ofta så är det där vi börjar. Vi mm. pratar lite grann om det här fake. Mm. Vi är inte säkert att vi vill ha det vi tror att vi vill ha. Mm. Men det kan man ju ofta märka när man provar det. Men Precis. Mm. precis. Hur, hur listar man ut om det är fake eller om det är på riktigt? Då? Ibland behöver man prova. Mm. Som jag, hade någon så här... jag testade golf ja. och det var skittråkigt. Ja. <laughs> jag var såhär, jag borde spela golf. Ja, men det, fan, fan, ja, jag, ja, det är precis så som du säger. En sån som jag, mig ja, borde kunna ja. spela golf. Ja. Och sen till slut så var det såhär, ja, jag tar grönt kort då, mm. så då gör jag inte bort mig på en golfbana. Ja. Har jag spelat golf sen dess? Nej. Nej. Eller så en, en person som jag borde kunna jaga, för att mm. det gör folk som ja. har företag ja. och sånt. Precis. Ja. Ja, vad ja, mycket pengar tid om... jag har lagt på <laughs> det. <laughs> och pengar, och, ja, och pengar. Jo, men det är som du säger, man måste prova det. Men mm. det är, kan man inte så ähm, fake prova det? Liksom som att man provar det i tanken, så slipper man lägga alla de här pengarna. På, ja, äh, jag tänker att det spelar egentligen ingen roll om det är fejk eller inte. Man kan prova och så lär man sig någonting då. Mm. Nej, men jag var ingen sån som gillade golf. Eller Jag, mm. nej, men jag var inte med en grej att jaga. Jag skulle ju vara en sån person som ska åka på retreat till Ibiza. Mm. Mm. Eller hur? Mm. Och så vet jag inte. så här. Vill jag lägga den tiden bortan för min familj? Och så där. Men ibland mm. behöver man ju prova. Ah. Liksom. Mm. Jag, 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 ja, jag måste erkänna nej, det att jag, det kommer en grej här till mm. mig mm. <laughs> Och Det är ju att jag, som jag vill, är ovillig att prova saker. Mm. Därför att när jag växte upp så provade jag lite olika såna här hobbys och sånt. Och det var ett trauma för min familj när jag sa att jag vill inte mer. Mm. För, och då var det, det var inte bra. Mm. Man fortsätter liksom. Du kan inte bara hoppa från det ena till det andra. Och, och Det är därför som jag nog är ovillig att prova saker för det, det kostar för mycket. Liksom, både så känslomässigt, mm. att någon kommer och säger så, du kan inte bara hoppa från det ena till det andra, Carro. Mm. Eller att det kostar pengar. Mm. Liksom. Men jag har börjat luckra upp det lite, men det är så, så helt sjukt att jag bara såg det nu. Ja. Och det är så vi ofta lever våra liv, att vi liksom blir definierade av det som har hänt tidigare och hur vi kände när vi ja. gjorde det vi gjorde då. Mm. Men just det som vi, pratar om, det vi gör i det här samtalet egentligen att mm. prata om saker och medvetandegöra saker och det är ju alltid det första steget. Mm. Så nu är det frågan, då Caroline, om du är sugen på att prova någonting annat. Om du är tillräckligt nyfiken och modig för att prova eh, att ta dig an nya saker på ett nytt sätt. Ja, men Nu, är nu när jag har sett och det och lite det. bättre ja. så känner jag att det, då har det liksom inte den makten över mig mm. som det hade innan. Men det där är ju jättespännande, för att vi har ju haft samtal, liksom på här precis som, du vill ju skriva ja. Ja, och det tycker du det är fantastiskt. Men, eh, och så hittar jag dig ibland så här städandes i köket. <laughs> liksom. Och så säger jag så här, men sluta ja. städa. Och Då ja. brukar du nästan bli förbannad på mig. Och bullshitta dig, så här, ja. Men ja, det känns bra för mig Men jag egentligen har jag ångest om det är stökigt. Mm. Ja. Och det är ju också ett gammalt beteende, liksom, att någon annan blev arg om det var stökigt i köket. Ja. Mm. Och, och Det där känner jag ju också, det där har ju varit mycket min drivkraft i ekonomi. Mm. Alltså, när min pappa är ekonomiskt men så ska jag fan inte ha det i mm. mitt liv. Mm. Så att, men... Ja... Jag tänker ju så här, är vi alla liksom så här lite, lite normalstörda? Ja, alltså det är ju ingen som är normal. Det kan vi väl komma överens om. är I psykologiskt termer brukar man säga att vi är normalstörda. Liksom. Ja. Um, så att vi, har alla liksom, vi är alla lite skadade. Ja. Vi är alla lite... Som liksom ja. min uh, tyska mormor säger alltid, ge den människa sin fågel. Ja. Att varje människa har sin pippi. Aha. Alltså, vi är li lite som vi är, ja. mest hela tiden. Ja. Och jag tycker att det är ganska befriande i det. För ja. då, när Också jag... när man tittar på andra. Att ja. de, det handlar inte om mig, hur den människan inte sa hej när vi sågs. Eller? Nej. Det kan vara pippin. Liksom. Ja. Och jag har blivit nästan tvärtom nu. Om det är någon som verkar sjukt normal och ja. kontrollerad och liksom superpolished, och tänker jag så här, Haha. där är det någonting lurt. Vad ja. vill han eller hon dölja? Men är någon öppen med sina så här, ja. så här blev det för mig, ja. det här är utmanande för mig i mitt liv just nu, ja. eh, så här tacklar jag det. Ja. Då tycker jag att det känns eh, mer ärligt och öppet och jag ja. finner ofta mer förtroende. För ja. livet är ju inte enkelt. Det kan ja. vi väl också komma överens om. Ja. Att mm. Oavsett hur privilegierade liv vi verkar leva utifrån, så livet är ju det är som en av mina eh, lärare, Maria Nimet, har sagt, mm. life is not for <laughs> <Nej>. <laughs> Ja. Bra. Ja. Men nu när vi har konstaterat att vi är normalstörda, kan vi inte gå in lite på de här eh, superprivilegierade kunderna som du jobbar med, som yes. kanske har sålt sitt företag och, eller alltså, fått ett arv eller så? Ja, och så, och det hur ska vi... de hanterar det liksom, när det kommer ja. Mycket pengar på en gång. Vi ska bara också så här urskilja här, Nej, när vi, pratar mycket, vi pratar inte 10 miljoner utan vi pratar så 100, 100 miljoner, 200 miljoner, en miljard. Ja, precis. Alltså, det är Kronor, mm. Kronor. Mm. det är alltså mm. de storleksordningarna. Mm. Mm. Så, så man tycker ju så här, att de människorna borde ju inte ha några problem överhuvudtaget. Men, ja, men blir det inte supertydligt då också? att det är inte låta som... henne svara? Jo, det kan vi göra. Moa, mm. ja. du kan få svara. Nej, men du har ju lyssnat på vad jag har sagt, så det att... är ja. <laughs> perfekt. Nej, men jag, det jag tror att du var inne på där, det är just mm. att det, det man märker då, att, jag, tänker att man, jag brukar kalla det för normalbemedlad, någon ja. som jobbar typ från lön till lön, som de ja. flesta gör. Ähm, så tänker man så här, när jag får tid och pengar, ja. då ska jag förändra min relation, gå ner i vikt, gå upp i vikt, resa, göra det där och där. Men sen så när man får de här pengarna, då är livet ganska mycket detsamma. Mm. Mycket problem kan man ju kasta pengar på, mm. som får städhjälp eller någon som lagar mat eller handlar. Eller så där. Men till syvende och till sist, om det handlar om hur vi själva mår, mm. vårt eget mående och vad vi känner, det är ett inre jobb. Mm. Det kan man eh, ta hjälp Man kan betala någon som hjälper en och guidar genom en sån process. Mm. Eh, självklart. Men det är till syvende och till sist någonting som man behöver göra själv rent aktivt. Mm. Men det är hur, för jag vet, jag kommer ihåg att du berättade Lisa, att du hade någon klient som hade de ville köpa en, en husbil. Mm. Var det inte så? Mm. Och, och så var det, För detta märker jag liksom också med många läsare. Att, till exempel, så här, men jag har fått ett arv. På, liksom, vi har sålt en fastighet i släkten och nu har fått 20 miljoner. Eller så här. Och så, så ser man så här, fan, du, du har en fantastisk ekonomisk situation. Men du vet, när de pratar om det så upplever de sig liksom stressade för pengar. De upplever att de inte har råd. Eh, de upplever att de är rädda liksom, för att man har fått de här pengarna och man, man, kom, man ska förvalta dem på ett ansvarigt mm, sätt. Mm. Känner du igen det här? Mm, absolut, och därför som jag och Duncan Grassi skrev den här boken How to be happy and rich. Mm. För att Det handlar om att egentligen jobba igenom sina egna föreställningar om pengar så man förstår sig själv bättre. Så att inte ens eh, tidigare liv, hur livet ser ut hittills, hur mm. det ska kunna styra, att det inte ska få styra framtiden. Mm. Att faktiskt stanna upp och vad har man med sig för idéer och tankar, precis som vi pratade om hemifrån eller tidigare erfarenheter, att vi inte navigerar ut efter det, utan att vi faktiskt driver vårt eget liv härifrån och nu och framåt. Mm. För när vi repeterar sådana tankar och känslor för oss själva hela tiden, då är det lätt att man också blir väldigt förutsägbar att man eh, tänker på samma sätt framåt. Och Det är mm. då det är lätt att tänka att Nej, men, min, min mamma eller pappa skulle nog tänka si och så om jag köpte den bilen jag verkligen vill ha, så att jag mm. väljer den här modellen istället. Mm, mm. Eller jag, åker på, jag skulle väl åka på det mesta Men, till... För, för, för att det där är en sån grej som, som jag har tänkt mycket på och som mm. jag har fått sjukt mycket skit för. Eh, är ju att jag upplever så att om man har ett typ ett bristtänk redan liksom innan man får pengar, så kommer man ha ett bristtänk även ja. efter man ja. får pengar. Mm. Att man kommer, liksom så här, till exempel, för det finns ju hela den här FIRE-rörelsen som heter Financial Independent Retire Early. Där det är liksom så här, okej, okay, jag, liksom jag sparar 80 av min lön för att kunna liksom, gå och säga upp mig. Och så vid något tillfälle så är det men är det inte bara enklare att byta jobb om du inte trivs på jobbet? Men min, min tes är att om du har sparat de där 80 procenten, vant dig vid det, det, då kommer du leva yeah. även resten yeah. av livet på de där 80 mm. Så det spelar egentligen ingen roll att mm. du har liksom försakat massa grejer. Mm. Vad är din upplevelse? Oh, jag tänker så mycket när du pratar. Ja. <laughs> men Jag tänker att eh, livet är för skört och för fantastiskt för att vänta mm. på livet. Gör det du vill göra nu, mm. med en gång. Och, eh, oavsett om man tänker så här, men jag ska, vi ska gifta oss när vi kommer upp till den här summan på vårt konto. Gift dig imorgon äta ät varmkorv liksom, istället för en trerättersmiddag. Mm. Gör det som du verkligen vill göra nu. Vänta inte. Och sen kan ni fira igen och ha liksom ett tioårsfirande av mm. ert giftermål. Mm. Äh, vänta inte. Mm. Gör det nu. Äh, med en gång. För det är det som också, jag brukar tänka att för mig så är livet som en skattjakt. <laughs> jag tänker att jag gör lite grann av det där som äh, jag känner att jag vill och är nyfiken på, så leder mig vidare till nästa. Sak. Det öppnar upp mm. nya skatt, rum, liksom. till nästa skatt. Liksom. Jag upplever också det. Ja. Så fort jag börjar följa mig i precis. så kommer det massvis med små härligheter hela tiden. Och det mm. fattar man inte förrän man har Nej. provat på det. Och de allra flesta vill ju ha en garanti för att det funkar innan man börjar. Ja. Så det, det får man inte. <laughs> man måste prova. Man måste prova, Precis. Och att Känner man att man skulle vilja läsa mer böcker, men mm. börjar gör det då. Mm. och sen så leder den boken vidare till nästa bok eller jag skulle vilja skriva mer. Mm. Börja skriv och sen så är det någon annan som hör att man skriver som tipsar om en kurs och helt plötsligt så har man liksom kommit in på ett helt nytt spår. Jag blev ett väldigt rikt liv. Men Jan, känner du det när du... Alltså provar du grejer och så? Jag blir nyfiken nu på dig kring det här med skattjakten och så. Okej, okay, vi kan byta samtalsämne. Men Jan, ja, du gillar ju att jobba och, ja. och, och jobbar väldigt mycket. Mm. Men så säger du ibland så att jag skulle vilja läsa mer, mm. skulle vilja ha, ha mer lästid. Men, mm. men provar du det då och vad öppnar sig för dig och så? Ja, men jag har ju, jag har ju den där... Oh. Jag har ju en sån här. Om om jag retar inte du och jag pratat om faktiskt så nu kan vi så ta fem minuter coaching samtala. Det skulle bli goda kontakter. Jag är live coaching. Yeah, life coaching. <laughs> nej men nej men precis. Vi var på, vi var på, vi var på på nyår mm. så var vi så vi var våra vänner och. De är så här, privatekonomiskt väldigt, väldigt framgångsrika. Och så kom vi in på att prata om investeringar på nyår. Det är klart man pratar om det. Ja, det är klart. Det. Äh, och, och sen så kom vi in på att investera i onoterade bolag. Och då sa jag så här, nej men jag, jag investerar inte längre i onoterade bolag eftersom liksom ribban är ganska hög. Man ska in med flera hundratusen. Och så var jag så här, men statistiskt så är det typ bara 4 av alla onoterade investeringar man lyckas med. Så i 96 fall av 100 kommer jag misslyckas. Och så säger han då den andra så här, ja, jo, jag, jag vet, så sa han, men grejen är att jag är investerande, för jag vet ju att det kommer ju hela tiden nya pengar. Liksom. Och det var, jag tänker så här, så rationellt så kommer det ju vara så i vårt liv också, att det kommer komma pengar. Det kommer ju inte komma en, bara, nej, men du vet, nu, nu kommer det ingen lön. Liksom. Men känslomässigt så var min mm. första tanke så här, men det, det kan du inte veta, det kommer gå åt helvete, upp som en sol, ner som en pannkaka. Alltså, du vet, du mm. Den rädslan bara mm. kickade, kickade in, som, mm. är, som är helt irrationell. Men då är det det som också kommer driva dig eh, yeah. liksom i hur du strukturerar ditt liv framåt. Ju mer mm. tid du spenderar kring de tankebanorna. De allra flesta människorna på, vaknar på morgonen så börjar man tänka på alla problem mm. och utmaningar som man har. Mm. Så börjar man tackla dem. Och Det här är också att njuta sig till framgång kommer in. Mm. Vad vill jag verkligen göra idag? Vad skulle vara njutfullt för mig? Att lösa upp lite grann av det där, att man vaknar som mm. ett barn och sen med en gång när man tänker på problemen och så blir det så här... <gör> mm. Så har man liksom andningen här jag måste, Jag måste svara på de här mejlen. Ja, så, precis. Det, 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 jag måste svara det, på det, de här ja, mejlen ja, ja. och sen så var det där jag måste följa upp och sen säger det här svårt. Hur ska jag lösa det där? Och ja. Den där tekniken och den här är så trasig. Hur ska vi lösa det? Mm. Och sen ska jag hämta och lämna. Och, och, ja, och, och, för, mig, och för, vet du, <gör> för mig handlar det ju om, detta har jag faktiskt tänkt på bara häromdagen, mm. att jag är så himla rädd för att säga nej. Ja. Folk. För då, jag, jag fick något sånt här liksom förslag, så ska vi inte starta det här företaget? Mm. Och Jag bara, det var såhär, kände det var skitjobbigt, För jag var såhär, nej jag vill inte. Och, liksom, jag har andra saker som är roliga i mitt liv. Men just när jag skulle skicka till den här personen, skicka nej jag är inte intresserad. Hade, det hade var sjukt jobbigt. Får jag stanna där bara, jag ska säga ja. någonting om det. Men vi kommer tillbaka ja. till det där eh, nyårssamtalet. Ja. Och jag tänker egentligen att det som är fantastiskt med våra hjärna, Och det är det att vi kan bara tänka på en sak åt gången. Mm. Vi har en väldigt gammal hjärna, brukar säga att vi är 40 000-åriga djur. Hjärnan har inte utvecklats speciellt mycket, även om vårt moderna samhälle har gjort det. Um, så vi kan bara tänka på en sak åt gången, vilket är de bra nyheterna och de dåliga nyheterna. Men då kan vi använda det till vår egen fördel. Mm. Antingen kan vi då tänka på eh, det kommer aldrig räcka, tänk om pengarna tar slut och liksom komma från det här eh, bristperspektivet. Brist mm. Men det som är fint är att hjärnan, vi kan också hjälpa hjärnan att fokusera på att tänka mer liksom, att det alltid finns tillräckligt. Mm. Det kommer alltid finnas tillräckligt med pengar för mig för att leva det livet jag vill ha. Menar du att, att man då kan medvetet gå in så här? Ja. Alltså när man känner den här bristen. Ja. Det är som att tänka positivt då. Ja. Nu, nu, här är ett konkret exempel på hur positivt tänkande funkar. Ja. Mm. Och grejen är att hjärnan eh, är inte så smart. <laughs> jo, <den är laughs> det fantastisk. går att lura hela ja. tiden. Ja. Men grejen mm. är så här, att hjärnan skiljer inte på om det är en intern dialog eller en visualisering. Eh, mm. Eller om det faktiskt hänt på riktigt. Det är samma kemiska process. som vi skulle blunda nu och föreställa oss liksom den här situationen på nyårs eh, Mm. Där. Men jag har alltid tillräckligt med pengar för att ha roligt och investera i något spännande och nytt oavsett mm. hur det kommer gå. Jag har alltid en avsatt pott till det. Eh, det finns alltid tillräckligt och det kommer alltid komma in nya pengar i din lekinken mm. Så att också så här växla tankarna till det mm. som gör att du rent känslomässigt kommer att befinna dig någon annanstans. Mm. Hur lång tid tar det att träna liksom, äh, men, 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 hjärnan? Men, här blir jag ju så skeptisk. Alltså, det, är så, det var inte alls men, men jag skulle ju, hoppa in på. hur ska jag veta det? Liksom. Ja, men, jag tänker, för dig är det ju... Ja, men det, det är faktiskt en bra fråga, ja. för man ska ju inte heller bara sätta sig i ett mörkt rum och bara, det kommer att gå bra, det kommer att gå bra, det kommer att gå bra. Utan man behöver ju också ha en, en strategi och en plan, för ja. hur man ska kunna komma dit man vill. Ja. Och det vet ju jag att du har. Mm. Du har ju en väldigt utarbetad strategi bakom liksom, ekonomi. Det är ju mm. det ni mm. gör, mm. helt enkelt. Um, så att då, då blir det någonting som ni, du mm. kan addera i mm. den situationen. Mm. Men du, vet vad, du, nu hade vi en jättebra diskussion. Jag ska bara komma tillbaka till det där om, om skattjakten. Mm. Har du upplevt att du har liksom öppnat dörren till någonting någon ja, gång? Hur ja, ja, var alltså spännande all... detta var. För men jag men tänker att klart. du upplever ju det när du bloggar och ja, men det är klart idéer att det... som dyker upp och du vet sådär. Men, all... men att du bara kanske skulle gå på den här linjen där dina skatter radar upp sig. Ja, och det, grejen är så här, det blir ju fantastiskt. Mm. Alltså bloggen är ju en sån här skatt, Alltså. När vi började för 13 år sedan, snart 14 år, det var ju inte som att jag tänkte så här, nej men du vet 2020, då kommer vi sitta här och spela in en podd i veckan och vi kommer liksom, eh, kunna försörja oss på bloggen. Det Det har ju verkligen varit jag i de här skatterna mm. Mm. och jag tycker att det där är roligt och handen på hjärtat, idag så har jag ju designat mitt liv. Så att 70 procent av min tid så är jag på den här skattjakten och bara, åh, titta vad roligt. Men skatterna är alltså eh, inte fysiska grejer, utan idéer. Ja, och... det, jag tänkte inte på Skatteverket. Men... <laughs> <laughs> ja. Jag tänkte att jag bara skulle ja. vara säker på att du inte menade liksom, fysiska grejer, att det var det som var skatterna vi pratade om. Jo, men som... För Jag upplever så här, när jag går på skattjakt, ja. det senaste halvåret har jag väl gjort det, för jag har börjat skriva och så, ja. och börjat gå till en dam som lär mig teckna och så. Och då är det ju liksom... Då blir det som en fantastisk skattjakt. Att Jag känner att jag öppnar hela min hjärna för ja. allt fint som finns i livet. Ja. Och då tycker jag också det är lättare att säga nej mm. till saker. Yeah. Så. Ja, precis. Och Det är för att du fokuserar på de där sakerna som du är nyfiken på. Ja, för det är helt blir... oemotståndligt liksom, yeah. när skatterna uppenbara sig. Yeah. Yeah. Men, absolut, Nej, men så är det. Alltså, så här, Patreon är ju mm. en skattejakt för mig. Alltså, mm. Gud vad roligt. Alltså, du vet, så, nu ska vi ha träff i Göteborg. Jag ska träffa massa människor som vi bara liksom skrivit på det här forumet. Eller alltså, det här samskapandet när vi tog fram portföljerna mm. nu i år. Mm. Det var ju också så att det ligger ju... Det ligger ju väldigt nära mig. Mm. Alltså så här, jag döpt, det var ju inte som att jag tänkte, vad är ett bra namn på, på bloggen? Det blir ju Rika Tillsammans. Jo, men för tillsammans är en väldigt viktig värdering för mig. Mm. Det är ju väldigt viktigt, så att, nej, men, mm. eh, nej men absolut. Mm. Mm, absolut. Så också för att koppla tillbaka det du sa också, att, att ha modet att säga nej när man mm. får erbjudanden som är bra, men som ja. inte känns att nej men det är inte rätt val för mig just nu. Ja. Eh, men att våga våga... Stå för det som är viktigt för en och göra det naturligtvis. Mm. Men vi ska också vara medvetna om att de där rädslorna som är universella mm. kommer spela in hela tiden. Mm. Men frågan är bara om du vill lyssna på dem eller inte. Vad är de universella rädslorna? Jag men tänker, två som du har nämnt nu. Ja. Eh, det är så här, Jag kommer aldrig ha tillräckligt med pengar. Ja. Det, det, det kommer att gå åt helvete. helvete. <laughs> Eventually. Ja. Så småningom. Så här, det kommer alltid ja. upp som en sol ner som en pannkaka. Ja. Så här. Att det, finns liksom, det där är ju liksom en del av amygdala, som en del av hjärnan, som är det som förutser allting som kan gå fel. resurserna tar slut. Ja, mm. precis. Och Det har ju varit någonting som har gjort att vi har överlevt som mm. art. Liksom. Mm. Väldigt framgångsrikt. Men just det där, jag kommer inte att tillräckligt, pengarna kommer att ta slut. Eller att om jag inte säger ja nu, så kommer de inte vilja leka med mig nästa gång. Nej, men jag kommer bli ensam i världen. Jag kommer bli ensam, de kommer inte tycka om mig. Jag kommer aldrig träffa en ny partner, jag kommer aldrig få en ny föreläsning. Det är en dödsrädsla att bli utesluten från gemenskapen. För mig är det supertydligt. Att inte få vara med John, vad är det? att bli utesluten. Ja, och vad är man då? Man är dödsdömd när man är ensam. Så är det för mig, det är en sån totalt Klockren Precis. rädsla. Liksom. Och det är en biologisk rädsla. Mm. Om man tittar tillbaka så har det faktiskt varit så att vi har haft mycket mindre chans att överleva liksom, på mm. prärien eller här i Norden eller vart som helst vi har levt eh, mm. tillbaka i och där tiden. Där ska jag bara flicka in att nu när jag eh, går in i mig själv och skriver och lyssnar inåt och så. Alltså jag måste ju kapa bort massa distraktioner och det innebär också att jag tyvärr inte hinner med så många människor och möten och fikor och sådana saker som jag har gjort innan och det är då också jäkligt jobbigt. Mm. Att säga nej och ha så blockade dagar när ingenting får komma in. Alltså jag kan säga att det har kommit in så mycket på de här blockade dagarna mm. på grund av min dödsångest. Ja. Det är ja, så nu har vi helt två. otroligt. Ja. Men, men så tänker jag så Jim här, Ingmar Bergman, han isolerar sig på Fårö. För förstår honom precis. <laughs> ja. Man behöver få vara liksom i sig själv mm. utan de här distraktionerna. Och Det tror jag att många skulle kunna skriva under på. Ja. Absolut. Att det hade varit jätteskönt. Ja. Och Jag tänker just när man hamnar i såna här perioder där skrivandet blir väldigt viktigt, eller mm. om det är någonting annat. Att också så här, att se livet i perspektiv. Mm. Att också måla upp liksom den här hundraårsplanen. Mm. Att titta på, så här, ja men nu kommer det komma en period av skrivande för mig här. Mm. Jag planerar att den ska få ta ett år, fem år. Mm. Och sen vill jag avsätta mer tid att vara mer social. Men då vill de ju inte eller, vara omänliga. <laughs> Man får väl hålla det på en bra ja. nivå. att liksom ja. lägga det på, oh, ja. Vad är de andra eller Är det fler rädslor? Det finns det säkert. Nu har jag ingen lista bara så här mm. on top of mind. Men det var två som jag hörde just nu. Som mm. Vi tror ofta att det är våra egna. Att det liksom är någonting som är bara specifikt är för mig. Bara ja. i mitt liv. Men mm. det, för att min pappa dog och det var därför Ja, så jag. precis. Det var till att inte räcka till, att bli utesluten, att det inte har så att det räcker oavsett ja. vad det är för någonting. Rädslan liksom, att blir godis. påkommen. Jag ja, på, precis. det här äh, Snart avslöjar de att jag är en bluff. Ja, att jag inte exakt. Kan, äh. Det är också en av de där vanliga. Ja. Um, ja. Mm. Att jag inte alls tycker framgångsrik som det ser ut. Ja. Um, Alla andra har listat ut sina liv, men jag har inte det. Mm. Ja, och nu börjar jag bli 40. Ja, precis. Exakt. Ja. Ja. Det är ja. också den här gruppen som vi pratade om. att ja. det är ganska så här, Man har eh, skapat i livet som man förväntade sig själv. att Man skulle skapa, allting mm. ser bra ut på pappret och så börjar det kännas lite tomt inuti. Ja. Det är väl då det är dags eh, att börja titta på också det här med en livsplan och koppla ihop liksom, ekonomin ja. med vad vill jag uppleva med mm. mitt liv? Vad vill ja. jag känna i mitt liv? Eh, och ja. Jag tänker att, apropå rädslor, då, vad man ja. också ska fokusera på. Så En eh, av de här grejerna som jag alltid brukar komma tillbaka till det är att någon som har sammanställt en väldigt fin lista. 10 Wishes of the Dying. Mm. Um, av ja. den döende? Eller? Det of. är en kvinna som har jobbat på... Vad heter det? Hospice. Ja, ah, eller typ där folk kommer mm. för att dö. Yeah. Det heter någonting. Mm. Mm. fint och har sammanställt då i en skrift, vad är de vanligaste sakerna som folk som vet att de ska dö, vad är det de säger? Mm. Ofta är det såna här saker som att ha mer roligt, jobba mindre, vara mer med familjen, gör, leva mer av det livet som var viktigt för mig. De var... så, alltså, du ska känna ett 100 000 till. Du ska känna ett 100 till. Du skulle ha gjort mer som andra tyckte och mindre som jag själv tyckte. Nej, men att det handlar mycket om det där, att vara sann mot sig själv och leva sin egen dröm. Och så där. Och jag tycker att ofta när jag träffar människor som är 70 plus mm. så brukar de skita mer i liksom yttre konventioner och vara lite mer sanna mot sig själva. Mm. Och Speciellt kanske också yngre personer också, men speciellt om man har gått igenom något trauma. Mm. eller om man har förlorat någon nära anhörig. Mm. Ofta behöver det ha hänt någonting Att tid. man har fått perspektiv då? Ja, att man mm. har varit deprimerad, eller att det har dött någon eller att man mm. har varit med om någonting större, att man hade kunnat det. Mm. Kan det också vara att man får perspektiv på att man inte gjorde det man ville? Ja, och nu precis. är jag 60. Ja. Liksom. Precis, och det mm. brukar skynda på. Mm. Men jag tänker att man, man kan ju växa utifrån en smärta. Mm. utifrån en prövning, mm. absolut. Men jag brukar alltid uppmuntra mina kunder att, liksom att göra den resan utifrån ett perspektiv där man redan mår bra. Ja. Och där man har det låter här, be härligt. Du, du behöver inte få cancer för att ha ett lyckligt liv. Nej, liksom. precis, är exakt så. Nej. Precis så. Du måste inte få cancer eller gå liksom <laughs> bankrutt. Ja, liksom. Jag kommer ihåg det samtalet ja. med dig. Ja. Ja. <laughs> ja. Men jag, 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 vill, jag vill knyta an mm. till, faktiskt här nu. Så nu, nu kommer mitt lilla rant mm. här. Mm. För, för jag pratar ju mycket egentligen från, och det är mycket tack vare att jag har hängt med dig de senaste åren, för jag upplever att mycket inom ekonomi så pratar man så här, man ska ha så hög avkastning som möjligt, man ska tjäna så mycket pengar som möjligt. Och jag själv sprang ju det ekorrhjulet jättemycket, ända tills du var på mig. Så här, men så här, vad är det som är viktigt? Hur är det du vill känna? Liksom, vad är det? Exempel? Det var ju då det kom fram att jag vill jobba med Carro. Jag, jag vill jobba hemifrån. Vi vill liksom ha allt och hela mm. vårt liv inom tusen meter från huset och hela det där paketet. Men då inser jag liksom att pengar, det, var du, ja, det är du som sagt det, att pengarna ska, ska konsumeras i linje med dina värderingar, din drivkraft och din intention. Yeah. Och Det där är roligt, för det, det har jag sagt hur många gånger som helst. Mm. Och Sen frågar man folk, men, men Jan, vad är då en värdering, drivkraft och intention? Det lät jävligt bra när Moa mm. sa det. Så nu när, jag har, när vi har ja. det där, kan du inte, kan du inte säga, så här, vad menar du på liksom att, att pengarna ska användas i linje med drivkraft, och intention och värderingar? Om vi börjar i just det här, att jag tänker att pengar ska vara en hävstång in i det livet som du vill leva. den är en resurs som man kan använda sig av för att leva mer i linje med den man är och vad som är viktigt. Uh, om man inte gör så, utan man mer jagar avkastning, då blir det mer som du och jag pratat om också, att man mår liksom... Man har ja, en emotionell jag bör vol volatilitet. Precis. Går börsen bra så mår man bra. Ja. Går börsen dåligt ja. så mår man dåligt. Precis, och det är det vi vill liksom frikoppla uh, det personliga, det privata livet från börsen. Mm. Självklart ska man ha koll på sin ekonomi. Det är mm. inte tal om det. Pengar är viktigt. Men vi behöver också titta på liksom hur, hur lever jag, du brukar säga, in, i integritet med mm. mig själv. Jag tycker det är ett väldigt bra ord. Mm. Hur lever jag i integritet med mig själv? Så en värdering kan ju vara till exempel, men jag, det är viktigt för mig att vara sanningsenlig. Det är viktigt för mig att eh, ge och få support mm. av andra människor. Uh, och här är vi ju i Rika Tillsammans-podden. Mm. Så det är också att, göra ett, att skapa tillsammans. Mm. Liksom. Uh, men kan vi ta något annat, eh, någon annan värdering som inte är så snygg? Uh. Att ge och få support. Jag, uh. jag vet inte. För mig är en värdering, så här, genuin värdering så här, liksom tillsammans. Uh. För mig är det viktigt uh. tillsammans. Jag vill ju alltid bjuda in. Så här, uh. Du säger så här, men ska vi inte ha middag? Så jag bara, ja men då kan vi bjuda Filip, Jenny och Niklas. Och du sa, nej, nej, det var väl bara vi två. Liksom. Så, så att tillsammans är en sån här default. Yeah. Mm. Uh, jag sitter här och funderar på vad det harmoni, är. Harmoni för... skulle jag säga är viktigt för dig. Lugn, yeah. yeah. skapande, mm. kreativitet är viktigt mm. för dig. Fina saker. Jag tycker bara saker. det är lätt att man hamnar i någon slags fejkvärderingar. Liksom. Precis som att man får rader upp 50 och sen kommer de riktiga. Liksom. Jo, men så är det ju. Mm. Um, så är det ju. Och Därför så använder vi liksom, uh, strukturerade övningar för att hitta de där orden. Mm. Och också okay. um, ja, men De där som lyser upp för just dig. Mm. Och Sen också att man då lägger också sin konsumtion och sitt sparande uh, i linje med det. Mm. Som du har redan berättat där med målerikursen. Mm. Du investerar både tid och pengar i den. Ja. Och Det är något som är viktigt för dig. Mm. Så kreativitet. Nej, men precis. Alltså för, för jag gillar ju jättemycket eh, där när du och jag pratade och så, så sa du också så här, men hur syns, att, hur syns det i din ekonomi att detta är viktigt yeah, för dig? Yeah. Och för mig var så här, vilken briljant fråga. Hur syns det i din ekonomi? Liksom, om jag tittar på ditt kontoutdrag, syns det att kreativitet är viktigt för mm, dig? Mm. Om jag tittar på ditt kontoutdrag, syns det att tillsammans är viktigt eller syns det att generositet är viktigt? Liksom det är viktigt för mig att vara generös och sen så tittar man så här, men jag har inte bjudit eller gett bort någonting de senaste två månaderna. Mm. Ja, men då lever jag inte i integritet, ja. för då har jag den här inre konflikten. Mm. Ja, vad är det för inre konflikt? Det tycker jag är intressant. Ja, men jag har en inre... jag upplever att jag har en inre konflikt för, för, för att med jag... att lägga pengar på min hobby. Ja, för att jag säger att jag ska göra någonting. Mm. Jag genuint tänker att jag ska göra någonting, men jag gör inte det. Nej, så då har då jag ett är... energiläckage, då är jag yeah, ur integritet. Yeah, ja, många kan känna igen sig i det. Mm. Ja, men det intressant om integritet, alltså om man ska ta ett ämne man har kunnat ta ett egen podd om, <laughs> så brukar jag tänka på att det är som tre stycken liksom rör. Och Det ena röret är så här, vad är det jag tänker och känner? Mm. Det andra röret är vad är det jag säger? Och det tredje är vad är det jag gör? Mm. Och ibland så kan det vara olika. Att jag tänker att jag borde gå och träna. Jag säger att jag ska gå och träna, men jag går inte och tränar. Alltså då de, ligger inte de, då de, de inte i linje Då är de inte i linje, då är det ett energiläckage. Mm. Eller, jag kan, liksom, chefen kommer och säger, Ja du borde skriva den här rapporten. Och jag säger, liksom, jag, tänker, eller jag säger att jag ska göra det, och jag gör det. Men innerst inne vill jag inte. Det mm. är, är det också urintegritet. Det är bara att jag, det jag säger, det jag gör, mm. går i linje. Mm. Men jag vill ju egentligen inte. Nej, och då kan man märka det när man inte gör det man säger och tänker eller ja. när man mår dåligt. För ja, ofta jag mår ju dåligt. Jag mår mm. ju så här fysiskt att, jag, att det blir som en slitning. Ja. Det är då... det vi jobbar på liksom i samtalen mm. egentligen. Man kan tänka intellektuellt om någonting och sen behöver man reda ut och liksom lägga lite till rätta. Mm. Som, en sån punkt gör också estetik, mm. en viktig värdering. Jag älskar när det är vackert eh, omkring mig. Mm. Eh, och jag, vill, jag vet att du också har en... en intresse för hudvård mm. till exempel. Då tänker jag att ja, men det vill jag att det ska ju synas i mitt kontoutdrag. Här är mina värderingar, estetik. Mm. Här är mitt kontoutdrag, hur, mm. hur matchar de? Mm. Um, men då, har jag, då tänker jag så här, ja, men då avsätter jag en viss budget för det varje månad. Men jag har hela tiden tankar om att det är värdsligt att jag borde lägga det på någonting annat. Jag har att, det exakt samma, jag <laughs> dömer det. Jag mm. mår ja. dåligt kring det och liksom ändå gillar jag det. Och det är så jäkla mest upp alltså. Yeah. Mm. Så mm. det är liksom ett, döm ett eget tank tank tänkande då, mm. om ett dömande om att jag lägger pengar och tid och investerar i det. Men jag vet tänk. du vad, vad som händer om jag inte gör det? Mm. Om jag inte lägger tid och energi på det, då mår jag ännu sämre. Ja. Så det är lika ja. bra att köra. <laughs> ja. Och för mig så sväller det liksom till ett självomhändertagande, att jag mm. visar mig själv respekt. Och mm. också det en stund såhär, när jag sköter min egen hudvårdsrutin på kvällen. Mm. Då, det är också avslappning. Såhär, avslappning, mm. jag tar den tiden för mig själv. Det är en, tid, det är liksom en av mina rutiner, vanor. Att göra det. Och Det är också som att säga avsluta dagen och det har också blivit då jag har liksom en tacksamhetspraktik. Mm. Så att Det är också som en skattjakt att säga, mm. jag, jag skulle vilja ha en hudvårdsrutin och så mm. hittade jag en hudvårdsterapeut och så gick jag vidare på den och så mm. hittar jag andra ja. saker som är viktiga i det mm. och Nu är det kopplat till att säga tack till mig själv för dagen, att eh, liksom ge mig själv den omtanken och den kärleken mm. i den handlingen. Mm. Och då blir det, jag har ju en massa tankar om det ändå. Mm. Men det var det här jag menar med att skifta fokus. Antingen kan jag tänka att det var dåligt, Moa. Det var fult att lägga pengar på det. Och det, var inte liksom, det var världsligt. Det var inte andligt. Vem gör du det var, för igen? Vem gör jag det för? Jag är för mig själv. Du vet, bla bla bla. Måste du vara snygg för någon? Ja, precis. Så antingen kan jag ha en konversation inte... med det där inre mm. rösten. Eller också kan jag börja så här, säga ja. Jag vill ju säga ja. Och Sen kan jag omvärdera om ett halvår, men jag brukar inte förhandla med mig själv under den tiden jag har satt den ja. målet. Jag tror också att det är också roligt, vid något tillfälle sa Timmy till så här, Jan, innan du har testat hundra gånger så har du ingen rätt att uttala dig om huruvida det funkar eller inte. Nä. Och Nej. det har Jan sagt till mig också. <laughs> <laughs> och det säger jag till Freja. <laughs> mycket jag säger. Ja. Ja. Ja, det är mycket du säger, Men, så ja, men, så men så Precis, och jag tror att också så här, att ge hjärnan den möjligheten att ställa om. För att jag tänker att vi kom in lite grann på vanor här. och mm. Du sa någonting tidigare där jag också kom in. Vi, vi pratade om eh, FIRE. Ja. Just att man har vant sig vid att faktiskt lägga 80, spara 80 Vanor är extremt starkt. Mm. Liksom, jag tror, det är ju 70 mer, jag vet inte riktigt vad procenten är, men det är otroligt hög procent av de tankarna vi har varje dag som vi repeterar mm. nästa dag. Och det är liksom, vanor är någonting som man ska automatisera. Och det är därför jag säger det här med prova hundra gånger, sen kan du uttala dig att vi inte ska förhandla med oss själva hela tiden när vi har satt en plan. Mm. Så jag tänker för att gå då från eh, eller gå, ha ekonomin som grund och ha, använda det som en hävstång in i liksom det mest fantastiska liv du kan föreställa dig, så behöver man också ha en, en utarbetad strategi, och struktur och plan mm. för hur det ska hända. Det är ingenting som kommer bara, mm. nu släpper jag fram det. Mm. Eh, utan det man behöver göra det är att ha en vision mm. och att också den visionen får handla om det där när vi har liksom, att man tänker på det som att det redan var sant, lite affirmativt. Mm. Liksom. Om det skulle vara så att jag har den bästa ekonomin jag någonsin kan tänka mig, hur känns det då? Hur är det då? Mm. Att man umgås med de känslorna och de tankarna. Mm. För det händer någonting i oss då också. Det blir en annan inre kemisk cocktail. Mm. Ja. Men jag upplever också att hjärnan jobbar ju bakom ryggen på en för att uppfylla på det som, ja. som är sant ja. i ens vision. Mm. Precis. Men jag, jag, tänker, jag tänker, nu har vi tagit driv, eh, värderingar, mm. hur skiljer det sig från intention och eh, värde, eh, från drivkraft? Mm. För det, du brukar mm. säga värderingar, drivkraft och intentioner. Mm. Och jag mm. vet, det är mycket det man jobbar med tillsammans med ja, dig. Ja, precis. Men Jag tänker just med intentioner, jag kan, jag kan ha, en, som du säger, de här tre rören. Mm. Jag kan ha en intention om att vara fysiskt frisk och god form. Mm. Det är ju själva intentionen. Men mm. sen måste jag också ta det från intention till handling mm. för att man ska leva koherent eller mm. i integritet med sig själv. Mm. Så en intention kan vara väldigt viktigt. Och det här är det viktigt att man skriver ner. Mm. För det är Så. här de allra flesta mm. går vilse. Mm. Man kan ha en vag intention om att jag vill vara en bra förälder eller en kärleksfull partner eller mm. vara fysiskt frisk och i god form. Men man faktiskt skriver ner det mm. för sig. Och Sen att man också går vidare och tittar på men vad innebär det då i handling. Mm. Precis, men för det där upplever jag som faktiskt en väldigt vanlig, eh, vanligt misstag. Att många när man kommer från ekonomihållet så har man mål att det är bättre att ha pengarna än att inte ha dem. Och då vill jag ha så mycket pengar som möjligt för det löser fler problem eller skapar fler möjligheter. Men efter jobbat med det mycket så, så var jag såhär, nej men det där är ganska slarvigt av mig att tänka på det sättet. För att egentligen borde jag ju tänka efter, så, vad är det jag vill ha i mitt liv? eller Vad är det jag vill uppleva? Vad är det jag vill känna som jag tycker är jättesvårt? Uh, och sen då sätta egentligen en, en prislapp på mm. det. Mm. Så att pengarna liksom går... Alltså den finansiella planen går parallellt. Mm. Om vi stannar där. Så ett mm. konkret exempel det är att vara generös. Mm. Det är någonting som är viktigt för dig. Mm. Och att också titta på då vad innebär det i handling mm. och vad kostar det? Mm per månad eller per år. Mm. Generositetspotten. Ja. Nu är det en ny hink. <laughs> ja, Folk tycker redan det är kluddigt. <laughs> ja. ja, Många hinkar ska vi ha. Ja. Mm. Nej, men Också det där med att, som du brukar vara så bra på att säga också Jan, mm. att, äh, i att vara väldigt konkret med vilket mål man har så att man ja. kan vinna spelet. Mm. Att äh, skapa ett spel som man vill spela men också som man kan vinna. Mm. Det de allra flesta av oss gör det är att sätta upp liksom, ett mål och sen när vi når dit, då firar vi inte och stannar upp utan då flyttar vi fram målsnöret och så springer vi vidare och så springer mm. vi vidare. Så blir vi trötta och så blir vi lite tomma. Vi Sådär. bakar en kaka vi aldrig äter. Ja, exakt. Precis så. <laughs> Bra. Liksom. Och sen så bara, ja, men nu är den färdig, och kastar vi den så börjar vi baka en ny kaka. Så, Nej, men, så det vi vill göra då hjälpa till med, ja. och det, vi liksom, det vi vill ju hjälpa folk att baka en kaka som de också kommer äta. Ja. Och som de gillar smaken på. Ja, precis. Mm. Nej, men Det där är lite spännande, för det är lite läskigt. Det är mm. ju apropå det här samskapandet. Så att det där tänker jag, liksom, du som lyssnar eller tittar på det här, om det där verkar något som, men det där skulle jag vilja testa. Mm. Liksom att hänga med dig och mig under, under en helg och experimentera med det. Här. För jag tror att många som lyssnar på det här är nog ganska duktiga på den finansiella biten, mm. men skulle ju behöva, eh, liksom, eller inte skulle ja, behöva, en för att mm. få ett rikare liv med. Så ja. är det snarare. Mm. För det handlar inte om att fixa något som är sönder, livet Nej. funkar ja, ju, Utan precis. det handlar om att lägga till någonting. Mm. Så, så att då, då kan man faktiskt skicka en intresseanmälan, för det är mm. ingen som vi har bestämt eller någonting, utan detta är en tanke så här, skulle detta vara roligt att göra en kick-off med typ sin partner eller en vän mm. eller någon Kan du någon... inte säga lite mer vad man får då? Men jag vad, liksom jag, man... Ja. Nej, men bara formulera ja, men, lite jag, så. Jag vet, jag vet. men på ett väldigt strukturerat sätt. för Jag tänker jag träffar ju många som är precis som de allra flesta lyssnare och tittare på ja. den här podden, ja. loppen, är. så tänker jag att man vill ha ett strukturerat tillvägagångssätt och det är precis mm. så vi kommer jobba. Mm. Med att titta på liksom vad är dina intentioner vad är viktigt för dig i livet, men att mm. man tittar på tittar också vad har du för vision. Mm. Ett, vision. Mm. Två, sätta mål. Och Sen skapar man en strategi för hur man ska kunna uppnå de målen. Mm. Mm. Och det handlar mycket om vanor. Hur bygger man vanor i vardagen? För, att liksom, för vanor är egentligen det som är vårt transportmedel till våra mål. Mm. Mm. Det kan vi prata, vi prata ja, om. Vi, vi, vi har inte mm. supermycket tid kvar, men om du Nej. skulle säga vad, vad är liksom de, det viktigaste. För du har ju verkligen gått igång på vanor det senaste ja, där året. Ja, precis. Ja. För som, som coach blir man så liksom, i samtal så blir man så himla tränad också, samtal. sätta upp mål, sätt upp mål, att man ska skriva ner sina mål. Och det är superviktigt att ha ja. definierade mål, absolut. Ja. Men man behöver också ha vanor som understödjer att komma till de målen så att det blir en genomgående beteendeförändring. på mm. riktigt Som ett exempel, så, jag brukar sätta ett tema för varje år. Förra året så ska jag springa. Jag mm. tänkte men nu ska jag springa mycket och långt. så Jag sprang fjällmaraton i Vemdalen och så var vi i, i Schweiz och sprang ett alplopp där. Mm. Jag, min man och våra kompisar. Eh, har jag sprungit någonting efter det? Inte så mycket. Men det var för att du inte hade målet? Jag hade målet eller? att springa. Men jag hade inte själva vanan bakom att bli en löpare. Jag trodde att det var ett nytt år och då var, lämnade du dig bakom ja, det. Men okej, okay, du säger det. att du hade inte hade vanan egentligen. Precis, jag kände att mm. jag har halkat av den där hästen, mm. löpar. Mm. Så det jag gör nu med vanor, mm. det är så här, vanor som man vill ha vill man underlätta för. Mm. Så det jag har gjort för att göra det lättare för mig att komma ut på en löprunda det är att jag alltid har mina löparskor i hallen. Så jag ser mm. dem där, jag behöver aldrig gå in och leta i våran stökiga skrubb. Mm och jag har liksom mina löparkläder på ett speciellt ställe. Mm. Så att det är lätt att hitta dem. För det är ofta de jobbigaste metrarna mm. inifrån och över tröskeln ut. Mm. Ja, sen är det inte så jobbigt. Men, men det där tycker jag också är ganska spännande. För, för nu ska vi inte... Oh, det är så mycket vi hade kunnat prata om. Men jag har ju... För när du och jag började också så då var jag ganska uttråkad på mål. Mm. Och Då började vi prata lite vana. men vi pratade också liksom ganska mycket det som jag gillar, standarder. Mm. Alltså så här, vad är den lägsta nivån jag är villig att acceptera i mitt liv? att för att Jag upplever här, mål är ju att eh, den där kakan ska liksom bakas och sen är den färdig vid något tillfälle. Yeah. Medan en alltså standard för mig är att det ska alltid stå en kaka i, i kylen. Yeah. Alltså så att jag vill alltid ha det på en viss nivå. I livet ja, I livet. Det, det var alltså, väl ändå kämsa. ganska nytt för oss. Ja, yeah, precis som att jag vill ha... Liksom, ja, men vi har ju pratat mycket om en standard som att ja, men vi har städning yeah. eh, liksom, varje vecka. Det, det är så vi vill ha det. Vi vill ha Linas matkasse för bekvämt. Mm. Medans, liksom, och i vissa områden har man en superhöga krav på sin standard. Mm. Och, och andra områden så har jag, så här, bil har jag ju inte gett någon jättehög standard i mm. mm. Och ja. Jag vill ju utmana den där. Du säger så här, ja. vad är en lägsta standard som jag kan acceptera? Säger ja. du. Och Det där är också som kopplat till du sa, Caroline, så här, att man matar sin hjärna med vad ska jag söka efter? Ja. För hjärnan är som Google. Ja. Söker du på söta katter, då är det du kommer ifrån. Ja. Sänk du in, vad är den lägsta standard jag kan acceptera? Ja. Då är det det du kommer se bevis för. Och då, det är Vilket rikt i liv alltså. <laughs> Fast det, det där är ändå lite roligt, ja. för för mig är det inte negativt tolkat. Nej. Vad är den lägsta nivån? Alltså, för, för mig handlar det om att höja lägsta nivån. Mm. Mm. Som att här, nej men jag är inte beredd att acceptera till exempel att jag ska vara på ett jobb där någon säger till mig vad jag ska göra. Mm. Mm. Så att jag fattar vad du menar. Mm. Så för mig, Det är bara ett annat sätt att säga. Sen kommer jag alltid från rädsla och brist och negativitet. Så man kan säkert omformulera begreppet standard. Eller den lägsta nivån. Eller den lägsta nivån vilken nivå vill jag ha i mitt liv? Mm. är kanske en mm. mer positiv mm. fråga. Vilket är skönt att jag inte är den som är coach. <laughs> <laughs> Men jag tänker, I den bästa av världar, vilken bil skulle du köra då? Är den bäst oavsett vad andra tycker, vad du har för ekonomi? Alltså, mm. Bara det att låta, tillåta oss att drömma fritt. Ja, fan var jobbigt, för då dyker det upp en annan bil än den som står på uppfarten. Ja, vad är det för någon Nej, jo, nej. <laughs> Men är den fake eller är den så? Det Jag vet skulle att vara inte. Du dök underbart. Du dök det upp så här, ja, men det hade varit en Porsche eller mm. en Tesla, men så är det mm. så här. vi har inte garage till den. Och vi ja, precis. Och det, och det, det där är det. blir ju liksom hela tiden då att ta ner den där. Ja, ja. Censurera också, tanken. Ja. Ja. ja, censurera man hans tankar om det. Men bara det att tillåta sig. Då tänker det skulle jag tycka var spännande, att komma ja. liksom till ett, eh, en workshop, eller en ja. weekend, eller en retreat ja. eller vad, ja. vad vi nu kan skapa tillsammans. Ja. Men just också få ge en själv lite utrymme från ens logiska, rationella tankar lite grann och ja. bara så här, drömma så stort jag kan. Ja. Hitta in den här visionen för att mata min hjärna med de mest positiva möjligheterna som ja. finns. Eh, och Sen titta på, då, vad har jag för mål? Vad ja. skulle jag vilja? och också så här, Hur kan jag bryta ner det i en strategi för ja. att faktiskt komma dit? Och, kombinera då, eh, liksom en, en plan för livet, vad jag vill, ja. med min ekonomi så att det blir realistiskt. Jag kan ändå att tänka mig att en del som lyssnar och tittar känner att nej, men jag tycker det är jättesvårt. Så jag vet inte vad jag vill. Mm. Ja. Eh, jag, kom, jag vill inte göra detta. Mm. Mm. Fortsätt med siffrorna. Ja. Ja, precis. Men då kan det vara härligt att få veta så, vad som skulle kunna komma ut i ens liv om man parar ihop mm. målen mm. och känslorna med Pengarna, liksom. yeah. Nej, men jag, tror jag skulle, jag skulle ju säga så här, växten kommer ju inte i det där man redan är duktig. Nej, det gör den ju inte. Det, det, det är kommer ju liksom, det i det som är svårt. det är, ja. det är inte svårt eller ovant. Ovant kanske. Snarare. Mm. För att det är, det är ju så jag upplever, så här, mitt liv har ju blivit mycket rikare av att hänga med Moa. Mm. Mm. Äh, liksom, äh, än att jag bara skulle bli ännu bättre på Excel. Jag kan ju hone mina Excel-skills i alla fall. Men, men, men skillnaden i mitt liv är ju som att ta det från, från 90 till 92 eller 90 till 95. Det kommer ju inte bli plötsligt 180. Liksom, att jag får, jag får liksom ett nytt komplement. Mm. I... Så Det är egentligen svårt att peka på vad som skulle hända i ens liv om man började gå åt, åt hållet som man, är, som man är ovan vid. Mm. Mm. Kanske alltså, känslomässiga mål och sånt. Ja. Nej, men jag, tänker, jag tänker så här, man får, man får ju pröva. Mm. Och, eh, så, så är det ju, jag brukar ju alltid säga till dig också, så här, det, det bästa med, med saker så man vet ju inte innan man har prövat. Nej, precis. Ähm, så. Jag tänker så. att den här kombinationen mellan liksom, att ha en strukturerad ekonomisk tanke bakom hur man liksom, strukturerar sin mm. eh, privata ekonomi, men också att man planerar sitt liv. Vad ska jag använda mm. de här pengarna till? Öka mm. i tillfredsställelsen. Men jag tänker också att det här skulle funka för de som är väldigt duktiga på att drömma och visionera mm. men inte lika strukturerade med sin ekonomi. Mm. Att det skulle funka för båda håll. För det för finns ofta, ju de två grupperna. Ja, men precis. För ofta är det ju det ena och det, ena. Men det mm. andra. Men det andra som jag också tycker är så himla kul. Vi, vi måste avrunda mm. Men det andra som jag tycker är kul är att när man väl sätter de här priserna på målet och räknar ut beloppet, så inser man då till exempel, eller det som jag insåg, mm. att då behöver man kanske inte heller ta den risken på börsen. Nu blir det ju väldigt så här konkret, När man jag behöver ja. kanske inte jaga 8 avkastning. Mm. Det räcker att jag får 5 avkastning, ja. vilket gör att plötsligt så kan jag ha en balanserad portfölj med liksom 60 aktier och 40 räntor. För jag vet att även den portföljen kommer ju kunna ge mig det livet ja. eh, som, ja. som, som jag vill ha. Precis, och helt plötsligt kan du vinna det, och helt plötsligt kan du trumfa det. Ja. Om, du, om du känner att men den här en viss procent liksom avkastning gör ja. att jag kan leva det liv som jag vill leva, ja. då kan du också göra ett ännu bättre resultat. Ja. Och Då tävlar du inte mot index. Nej. Nej. Eller hur? Undrar hur många coacher som säger så. såhär, alltså då tävlar du inte mot index. <laughs> jag tycker det är så jäkligt Förlåt att jag säger så himla coolt. <laughs> liksom. ja, jag satt ja. också helt mållös. Ja. Ja, nej men det är ju det som är Moas styrka också, liksom att ja. Ja, du är inte så bara, vänta, index, vad är det? utan bara, ja, ja, ja. Du vet vad index är. Ja, Ja, mm. ja det är jävligt coolt. Alltså, du, du är cool Moa. Men det är det här som är så roligt, Jag tror att vi, det här vi gör roligt tillsammans, att liksom leka utvecklare det där och ja. också så här, att det är väldigt eh, värdefullt för oss. Ja. Um, och det är det vi vill dela med oss av. Ja. Mm. Mm. Så att, tycker du så här, fan det, låter, det låter roligt, jag skulle vilja ha mer info om detta. Så mm. vi kommer lägga ut en länk med, mm. liksom så här, med en intresseanmälan. Man förbinder yeah. sig inte till något, utan då, då, då säger vi så här, men det verkar vara ett intresse och sen säger vi så här, men då testar vi detta och detta mm. datumet. Mm. Och så kör vi typ en fredag, lördag har vi, har vi ah, liksom spanat. Mm. Och så blir det en dag med dig och en dag med mig. Mm. Och så blir det så här, de som tänker så här, när kommer Excel? så kan man säga att det kommer imorgon. Ja. Och de andra, så här, du vet, du det kommer, det kommer, det överlever Excel-grejen också. Ja, precis. Ja. Så ja. Att, nej, men det blir skit. Mm. Och sen är det också så här att jag vet ju att du, du tar ju inte så himla många klienter per år, utan du är ju ganska exklusiv. Mm. Men man kan skicka så här ansöka om man vill och liksom, då, då skickar man ett mejl till dig. På, ja, på man Moa. kan gå in via hemsidan på ja. molodi.se. Ja. Äh, och där kan man... Eh, Skicka ett mejl. Så här ja, och så. Detta är jag. jag Antingen till... med mig eller någon av dem i ja. mitt team. Vad sa du att det ja. var för hemsida? Molodi.se. M-o-l-o-d-i. Ja, M -O -L -O -D -I. ja precis. Nej, men jag lägger, jag lägger, en, länk jag lägger ja. en länk. Men jag tänker, sista frågan. Vi brukar alltid fråga liksom, på en skala 1-10. Ja. Hur konstig är du? Oj. Och Vad är konstigast, är det ett eller tio? Det, du kan tio få välja själv. Nej, tio är konstigast. Ja, men du vet i coachen ja. säger man så här. Vilket är, vilket vilket är tycker det för du dig? Att det ja, precis. Om tio är konstigast och ett är så supernormal. Ja. Du vet, Jag får en flipp och tänker så här. Det är ju konstigt att vara normal. Jag <här> <här> vänder på skalan. Liksom. Men om vi säger säga tio, är, då är jag nog en åtta ja. kanske. Ja, mm. vad spännande. Och då blir jag så en gång, handlar det mer om så här självinsikt? <laughs> ja, Eller ja, ja. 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 Normal, Normalt konstigt. Mm. Jag tycker att det är någonting bra. Mm. Ja. Om du skulle tipsa om en bok? Ja, oh, just nu så är eh, den boken jag läser som jag är helt inne i, det är James Clear Atomic Habits. Ja, jag handlar... har sett den på ja. Kindle, men ja. jag har inte läst den. atomiska vanor. Ja, precis. Mm. Och det handlar om, eh, egentligen precis som vår vän Niklas säger, ja det lilla stegets kraft. De här små, små vanorna som man ändrar varje dag, men som helhet bidrar till att man får drastiska förändringar på sikt. Mm. Eh, väldigt inspirerande, kanske för att han skriver det som jag tycker redan. <laughs> jag confirmation men, ja, confirmation bias. Ja, exakt. Men, men den, tips. Ja. Mm. ja men Stort mm. tack! tack. Mm. Mm. Roligt, jag måste bara säga, jag tänkte när du sa Niklas, mm. alltså, Niklas har blivit nämnd så många gånger i denna podden. Och han har aldrig varit med, så folk så här, är han så här. han är såhär, Nik, Niklas, han verkar vara som Jesus. Alla har talat talas om honom, ingen, <laughs> ingen har 17. sett honom. Mm. Du Moa, ett mm. fantastiskt stort tack för att mm. du vill vara med. Det, det, du, är så här, du är given gäst när du kommer tillbaka till tack. Malmö hälsar på. Det känns ju som att det är så mycket mer eh, som vi skulle kunna prata om, ja. men ja, ja. En, annan gång. En, annan. en annan gång Tack så mycket Tack, Tack så mycket, Tack.